Nu ska jag visa hur du gör en snygg vändbar mössa, snabbt och enkelt. Så här kommer mössan se ut när den är klar. Här är motorcyklar på ena sidan och blå kant. Och blå sida på andra sidan. Att vika upp kanten gör man ju bara om man vill. Den här mössan är egentligen gjord för att inte vikas upp. Ska man ha uppvikt kant så bör man lägga till lite på höjden på mössan. Sådär 3 cm. Här är mitt mönster som är för en enfärgad mössa. Nu viker jag det mönstret på mitten och använder det till denna mössan också. Här står motvikt kant och det lägger mot en vikt kant på tyget. Jag har så rak, fin klippt kant här så att jag använder den, slipper jag klippa den kanten ner till. Jag ska sy på overlock så jag kommer lägga till ungefär 8 mm sömsmån. Syr man på symaskin, vanlig hushållsmaskin, så tycker jag att man ska lägga till 1 cm. Och då är det lämpligt att sy med en svag zigzag, stygnbredd 1, stygnlängd ungefär 2,5-3. Sådär, nu har jag klippt redan en i förväg med motorcyklar på. Och den är precis likadan som den andra, med samma sömsmån. Och då kommer den bli, jag tycker de här tygerna matchar varann fint. Det första vi gör är att sy ihop de här insnitten upp till på mössan. Och om man ser med hushållsmaskin så är det alltså 1 cm sömsmån här också. Och då kan man nåla så här ihop delarna. Så. Vill man däremot sy på overlocken, då för i min overlock är det bandlyst med knappnålar. Och då, om man behöver det så kan man istället använda en sån här limpenna. Den kletar inte på nålarna och den går bort i tvätten. Även om den är skräckinjagande gul så går det helt bort i tvätten. Så. Och jag lägger ihop dem precis kant till kant och trycker till. Och då hänger de ihop när jag nu ska sy på overlocken. Jag syr här i kanten och går ner i en fin spets så det inte blir en hörna där ute i slutet. Och jag gör detta på alla insnitten. Det blir 2 på motorcykeltyget och 2 i den blå. Och det har jag gjort här. Nu ska vi lägga ihop nederkanterna. Räta mot räta. Precis kant till kant och se till att hörnorna också möts. Och jag tar min limpenna och limmar ihop eftersom jag ska sy på overlocken. Nu har jag sytt ihop den sömmen som kommer att bli nederkanten på mössan. Och nu ska vi sy ihop själva mössan. Oj, här är lite trådar. Vi klipper bort dem. När man har sömsmån och ska mötas här så är det jättebra om man kan lägga dem åt varsitt håll. Nu lägger de översta mot vänster och de undre åt höger. Och så kan jag sätta lite lim här. För det är fint om sömmarna möts precis. Och så gör jag hela kanten precis likadant. Börjar i spetsen och går runt här. En liten bit, ungefär 5 cm, lämnar vi öppet så vi kan vända ut rätsidan på mössan sen. Och sen fortsätter vi runt
till det blir som ett insnitt i andra änden också. Och det har jag sytt runt här och jag har lämnat öppet denna lilla biten. Jag har lagt sömsmörna åt varsitt håll även här. Så det är tunt och fint. Och jag gjorde ju det här. Och gjort det i toppen på andra delen på mössan också. Och där vänder jag ut rätan. Detta är ju det roligaste när man börjar få se hur mössan ska bli när den är klar. Så, försök att peta ut alla sömmar ordentligt. Och när man gjort det så stoppar man i den ena delen i den andra. Och nu börjar vi se att det här blir en mössa. Sådär. Och nu har jag strukit den och då blir den riktigt snygg. Men här har vi ju öppningen. Och det är bara att sy ihop den lite med nål och tråd. Det är det lättaste. Ska man inte vända ut den andra sidan kan man sy ihop det på maskin. Men så här blev den när jag sydde ihop den för hand. Nu ska vi sy ihop så att inte mössan kan dela sig. Och det gör man bara att man håller ihop kryssen mitt uppe på pjäsan. Och sen några stygn här. Smått, smått, smått. Som fäster i sömsmörnorna i ovandelen. Och det har jag gjort här. Ni ser att det syns nästan inte alls. Sydde precis vid sömmen. Ja, och då är min mössa klar. Så blev den. Och den blå sidan. Den blev så här. Den är lite kort för att vika upp. Jag visar ändå. För det är ändå ganska fräckt. Lycka till!